jäkla enda pappan i lekparken, vet du. Det var en dagmamma som frågade om jag kunde tänka mig att ta ett dagbarn. Vad fan du än gör, så jag är inte morsan och farsan ledsna alltså. Det är en borgen jag ber om, det kostar inte en spänn. Nej, inte förrän den dagen kommer när du inte kan betala tillbaka. Hoppas måleri! Yeah! Okej, okay, då är det första, andra, tredje. Hoppas måleri! Hör du, jag äger praktiskt taget den här filmen. Utan mig hade ni inte haft ett enda uppdrag. Inte ett jävla uppdrag! Vill du att jag ska tro på att du säger att allting är bra när han säger så? Precis. Så har det varit hela mitt liv. Det är hans största jävla projekt han har att trycka ner mig. Jag har inte märkt det. Du ljuger väl inte för mig, va, Hoffa? Amanda är med barn! Oj. Vad sägs? Nicke. Fan, i veckan ska lånet på firman innan, så vi har inte en spänn på kontot. Vi har inte ett enda jävla jobb inne. En månad ska de ha tillbaka 65 000. Okej, hur ska vi få tag på 65 000 då innan vi säger boom? Jag har ju sagt det redan. Vi rånar en bank bara. Vi gör det en gång. Någonstans på vischan. Planerar det jävligt noga. Vi kommer inte åka dit. Det har dött, Niklas. Förstår du det? Det har dött, barnet är dött. Och du bara hade varit här. Lugn nu, för helvete. Lugn, Nicke. Jag vet vad som har hänt. Nicke, lugn nu, säger jag. Ska jag vända om eller? Nej, för helvete. Kör in. Men bromsa inte. Vad fan gör du? Kör in, så. Okej, nu tar vi det jävligt lugnt. Vi kommer från jobbet, okej? Okay? Nicke, vi kommer från jobbet. Jag får stänga av motorn. Okej, ligg lågt här nu så ses vi imorgon bitti. Det finns pasta och skit i skafferi. Fan, jag måste ha glömt min plånbok hemma, alltså. Är det någon som har en hundring? Vad gillar ni den för? Fan, vad bra jobbat, Nicke. Du med. Tackar. Det var kärringen där. Jag såg hon skulle larma. Det är lugnt. Vad fan gjorde vad du skulle? Ja, oh, tack Camille. Fy fan, vilken klippare var där med snutarna. Va? Nicke! Ja? Helvete. Varsågod. Varsågod. Ja, det räcker. Jag måste dra.